Vad ser du som viktigast framöver i din roll som ordförande i HMS-utskottet? Ja, det gäller att samordna de frågor som gäller i branschen så att vi alla har en samsyn och jobbar mot samma mål. Det är ju det som jag ser liksom som min roll. Men det är ju vi tillsammans i HMS-utskottet som gör det här. Så att, dels så är det ju så att vi tar ju fram branschriktlinjer så att säga som alla kan jobba mot. Och på så sätt så har man ju ett stöd ute i företagen att jobba mot samma mål. Det här arbetet har ju pågått i flera år. Fortfarande sker allvarliga olyckor. Vad skulle du säga är problemet? I många fall så är det ju brister i säkerhetskulturen som man behöver jobba på. Och det är ju respektive företag som får bearbeta de delarna och involvera all personal i detta arbetet så att man ser sin roll i det hela och ser sitt ansvar och tar sitt ansvar och bidrar liksom till en säkerhetskultur i hela företaget. Får inte glömma bort det att säkerhet är ingen självklarhet utan man måste jobba med den frågan. Finns det en tendens att man inte tar den personliga säkerheten på allvar? Ja, det har ju tyvärr visat sig. Om man tittar på statistiken från Elsäkerhetsverket så ser man ju det ganska vanligt med att man missar i den bedömning som sker ute i fält. Och man kanske inte följer alla regler och så vidare. Man kallar det för arbetsfel då, att man inte gör så som man ska göra egentligen. Man följer inte de rutiner som gäller. Bland annat ESA då, är ju en sån rutin och en anvisning så att säga. Så hur ska företagen tänka som vill satsa på att verkligen öka säkerheten för personalen? Ja, alltså, återigen så tror jag att det är viktigt att man involverar all personal och att man ser till så att det finns förutsättningar för personalen att jobba på ett säkert sätt. Det är ju jätteviktigt och det är ju det vi jobbar med också när vi tar fram våra anvisningar som hjälpmedel för företagen att kunna använda det här när man implementerar eller man jobbar mot en säkrare arbetsmiljö. Det finns ju väldigt många utbildningar man kan gå och mycket handlar ju om elsäkerhet givetvis. Alltså man kan gå ESA-utbildningar men det finns ju många andra utbildningar också som är relevanta i sammanhanget. Och man får inte glömma bort att det är ju inte bara elrisker när man är ute och jobbar i energibranschen utan det finns ju en massa andra risker också. Just riskhantering ser vi som en bristvara. Att man inte hanterar riskerna på det sätt som det egentligen är tänkt. Man identifierar riskerna men man hanterar inte dem, man eliminerar inte de minimera riskerna så som vi förutsätter om att man egentligen ska göra så att säga när man är ute och jobbar. Tyvärr är det så. Men nu låter det som du säger att man är medveten om risken men man gör ingenting åt det. Ja, det är ju, man kör kanske inte hela vägen fram, nej. Precis. Man fullföljer inte alltid riskhanteringen på det sätt som det egentligen är tänkt. Här finns arbete att göra fortsättningen också, låter det som. Absolut. Och jag vill ju också uppmana till att följa upp kring hur det fungerar ute i verkligheten. Så att chefer och andra företagsledningar och så vidare bildar sig en uppfattning om hur det fungerar ute i fält. För det är jätteviktigt. Och det ger också effekten att man faktiskt tar till sig det här på ett annat sätt och skärpar sig lite grann och tar sitt ansvar på det sätt som det egentligen är tänkt.